Vi är inne i den riktiga skogen. Långt ner. Ja, jag går här i Dovra-Sjödalen uppe på bergskanten här, följer de 3 sjöarna som ligger här nedanför. Och det är fantastiskt härligt väder i mitten på april ungefär. Först vill jag tacka alla som har tittat på mina filmer under vintern och våren här och innan dess också såklart. Men Höga Kusten-filmen har ju fått väldigt bra betyg och det är jättekul. Och det gör ju det bara ännu roligare att sitta här ute och prata med mig själv på film. Så jag går den här slingan idag på 9,5 kilometer ungefär och tänkte äta en enkel lunch. Jag rafsade ihop något bara från Höga Kusten-leden som jag inte åt upp då, som jag packade ner. Det är förhoppningsvis fortfarande bra. Och så blir det lite kaffe. Jag tycker alltid det är bra att plocka med sig sina grejer ut på en liten sån här kortare tur, bara för att kolla så att allting är helt och rent. Jag har ju med mig tält, liggunderlag och allting som jag normalt skulle packa i ryggsäcken för en lite längre tur. Och nytt för denna säsong, den här ryggsäcken, den är handgjord från Ukraina faktiskt. De hade lite rea och jag har känt länge att den Osprey-ryggsäcken jag har haft, den har varit lite tung i sig. Den väger nästan 2,2 kilo och nu har jag uppgraderat eller nedgraderat, beroende på vad man säger, till strax över 800 gram ryggsäck. Och den är vattentät.
Så att man behöver inte hålla på med något regnskydd och sådär. Så jag tänkte att vi kan prata lite mer om ryggsäcken sen. Och sen så tänkte jag gå igenom lite hur jag packar i ryggsäcken och vad jag har med mig. För det har jag inte gått igenom innan. Så det hoppas jag ni kommer uppskatta. Men jag tänker att vi ska hitta en trevlig plats där vi kan prata lite mer om det. Ja. I look out across the water, I smell the song, I feel the breeze, but in my heart I hear the calling of my old home, Tennessee. We don't know where these rivers flow. Jag var lite förvånad. Den här sista sjön var nästan finast av alla. Så öppet och härligt. Det var det is på första sjön, men inte på de två andra. Ja, blev det helt plötsligt otrampat och snårigt här som ni ser. Jag tror de flesta går över vid den nästa nya övergången, men det här verkar vara den gamla vägen. Det blir brant nerför. Snårigt. Ja, ska vi upp här igen? Vi skulle visst inte ner dit. Pålar lite. Markeringarna försvann upp på berget här och sen ja, var det bara plockepinn överallt med träd, så att nu är jag nere vid bäcken här. Det är rätt mysigt här. Det är rätt så lugnt. Sen hoppas jag att jag hittar stigen tillbaks på andra sidan där. I miss the smoke on the Cumberland and the fireflies at midnight and the color of the leaves in the fall. Alltså jag tror att det här var någon sorts frukost som jag lyckades få med mig, men det verkar vara nudlar. Fixat och paketerat själv. Det blir lite billigare än att köpa frystorkat varje gång. Jag tror det är någon mandlar i också. Nudlar, mandlar, sortorkade tomater. Ja, det blir nog gott. Jag tog med lite kokkaffe också. Det blir ju fint. En sån här med 2,5. Tar vi lite till här så häller vi lite. En halva där. Det är nästan bättre att det blir lite för liten, för mycket ibland. För blir det soppa så är det inte alls jättegott. Den är dubbelförsluten med, så jag hoppas att det... Ja, nu luktar det kaffe.
Ja, man letar ju alltid efter olika sätt att förnya sin utrustning. I alla fall jag tänker ofta på hur jag skulle kunna ha någonting som kan göra flera saker samtidigt. Och jag snackar lite med Peter Bergström. Han är en känd vandrare inom lättvikts communityt så att säga. Han har gått PCT många gånger och Gröna bandet. Eller PCT en gång i alla fall vet jag. Och Gröna bandet flera gånger. Och han tipsade mig, eller jag fick inspirationen av honom till den här lilla fickkniven. Och på tal om att göra flera saker samtidigt så just den här varianten har faktiskt en nagelknippare. Och det kan vara väldigt bra att ha när man är på tur. Gör man så, klipper man. Och den har ju också en liten kniv. Det är ju ingenting du hugger ved med på så sätt. Men den duger ju alldeles säkert till att skära lite renkött med. Vi provar. Ja, den var vass den här. Så att på långtur så har jag inte tänkt att hugga någon ved. Och det känns lite onödigt att släppa med sig en stor tung kniv. Så då har jag med den här lilla schweiziska armékniven. Jag kommer inte ihåg exakt hur mycket den vägde, men jag stoppar det här nere på videon så ser ni hur mycket den väger. Det var inte många gram i alla fall. Mycket fiffigt. Ja, så jag tänkte då om vi skulle prata lite om ryggsäcken så anledningen till varför jag skaffade den var ju för att jag tyckte den såg snygg ut. Att den var mycket lättare än den ryggsäcken jag hade. Men framförallt vikten skulle jag säga var anledningen till att jag köpte en ny ryggsäck. Och att det är smidigt med att det är vattentäta materialet. Den heter Lightway X-Pack. Nu ska vi se. Den heter Lightway X-Pack Biggie X-Pack. Nej, nu ska vi se. Den heter Lightway Biggie X-Pack. 65 liter är den. Och det räknar de med ytterfacket också då i liter och sidofacken. Och de här. Och i ryggsäcken så själva materialet är vattentätt, men sömmarna kunde de inte garanterat 100% vattentätt. Så därför har jag en det heter Nylofoam. En packliner då som är starkare än en sopsäck. Och som endast väger ett 20 gram ungefär, 25-26 gram. Så den packar jag i själva ryggsäcken då. Om vi tittar på framsidan så kan man spänna fast lite grejer på utsidan här. Man behöver torka strumpor. Sidofacket här är stort och rymligt. Även fast ryggsäcken är fullpackad så finns det ändå utrymme på sidorna. Det är ju problemet med många billiga ryggsäckar att har man packat den full så får man inte i någonting i sidofacken och det är ju ganska tråkigt. Det finns inget topplock utan här är det rullstängning som gäller. Men jag har känt länge att jag behöver inget topplock så att man rullar helt enkelt ner så här. Och så antingen så kan man göra som en vanlig packpåse att man knäpper fast den så här. Eller så använder man banden på sidan här och knäpper fast den på det sättet. På framsidan här då, skillnaden från den här från min förra ryggsäck är att den här har ingen ram. Så att man kan knuggla ihop den nästan. Det är både bra och dåligt. Man sparar först och främst mycket vikt. Så i ryggen här så har jag lagt ett sittunderlag i ull då, som jag kan plocka fram och sitta på då, om jag skulle vilja göra det. Men också för att det ska bli lite skönt mot ryggen. Det finns 2 stycken förvaringar här så man kan ha vattenflaskor i på framsidan. Det kan vara skönt att ha nära till hands. Jag tänker att man skulle kunna ha en GPS-sändare här framme också om man vandrar någon gång själv på fjällen. Jag tycker att den sitter väldigt bra även fast den inte har någon ram. Nu har jag ju ganska lätt packningar, det kanske är 8 kilo i då, och lastar man på en 5-6 kilo mat till så får man ju testa ryggsäcken på ett annat sätt. Men den är spesad upp till 16 kilo ska den kunna klara, så det är mer än vad jag behöver för en veckas vandring ute. Ja, jag sa att vi skulle kolla lite vad jag har i ryggsäcken då. Här har vi lite elektronik, en powerbank, en packpod här med lite sovgrejer.
Diribag eller hygienkit. Lite shampoo. Lite intimservetter, solstift, fottejp. Lite långtidsdeodorant och Hellosan-salva. Här i har vi sovkläder, kudde, extra strumpor, sovstrumpor, vattentäta strumpor och ett första hjälpen-kit. Här har vi en förstärkningsdunjacka. Min quilt som jag har packat i pumppåsen till liggunderlaget, för den är ju vattentät. Liggunderlag. Och slutligen mitt kära tält. Som man sätter upp med vandringsstavarna som jag har på utsidan här. Det är det som är i själva huvudfacket då, förutom sittunderlaget då, som jag har som ryggstöd bakom. Här i har jag just nu drönaren i en vattentät packpodd. Eller en packpåse. Min regnjacka. Och mina regnbyxor. Och köket har jag ju plockat fram redan och maten lika så. Jag tänker regnkläderna kan man ju ha i ytterfacket, för att när det väl regnar så har man ju ändå på sig dem, så då riskerar inte att bli blöta bara för att de är här ute. Man skulle ju kunna ha eventuellt ett mindre tält här på utsidan av ryggsäcken om man vill det. Eller något annat som tål väta, typ köket och sådär också, om man vill ha mer plats inuti. Men jag har gott om utrymme i alla fall. Så det är vad jag packar. När man har en ramlös ryggsäck så får man ju också vara lite noga med på hur man packar, så att man inte packar något hårt och kantigt mot ryggen då, eftersom du inte har något annat stöd eller så. Jag är ganska noga med att jag packar det mjuka mot min rygg så att det passar min rygg som jag vill ha det. Så, men jag tänker att det kommer nog ta några gånger innan man vänjer sig och hur man vill packa i ryggsäcken för att det ska vara så skönt som möjligt. Men det har inte varit några problem än så länge i alla fall. Så packar jag. De grejerna som jag behöver sist, de har jag längst ner, och de som jag kan behöva under dagen har jag längst upp, så som förstärkningsfliströja och köket och maten och sådär som jag behöver under tiden. Ja, enkelt, man behöver inte ha med sig så mycket. Och undrar ni mer exakt vad jag har med mig så finns det en packlista på Lighterpack, och länken hittar ni under videon. Jag hittade tillbaka till leden i alla fall, det var ju skönt. Jag vill tacka er alla igen för att ni har tittat så himla mycket på min kanal. Det är verkligen jättekul och det värmer i hjärtat. Så älskar er alla som tittar, ni är bäst. Och nu är snart min kameras batteri slut och jag tog inte med mig någon sladd. Så att, ja, hoppas att ni tyckte om filmen. Och att ni gärna prenumererar och kommenterar. Och fortsätt vara den ni är, och vi ses ute. Hejdå! Vad ont i huvudet han måste ha alltså. Jävla migrän idag alltså, fy fan. Aj.